Hej och välkomna till kursen Spelutveckling i 3D-miljö. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kära kollega Leo Lagervall så kommer vi att göra det bästa vi kan för att du ska få en så bra och lärorik tid som möjligt på kursen. Okej, spelutveckling i 3D-miljö. Målet med den här kursen är att ni ska förstå det mångfacetterade i att göra spel. Hela den här kedjan med att göra datorspel är en väldigt mångfacetterad sak. Vi behöver förstå hur spelaren agerar och hanterar och så vidare i många olika situationer. Vi vill ju designa en upplevelse så bra som möjligt och det är det som vi ska försöka lära oss i den här kursen. Kursen i sig innehåller saker som att skapa 3D-objekt och ta fram 3D-spel och kunna hantera kollisioner, det vill säga om någonting träffar någonting på spelbanan så att säga, hur vi hanterar det där. Litteraturen i kursen är en gammal goding som heter Beginning 3D Game Development. Den finns online, den här boken också. Vi kommer inte, ska jag säga, att följa den här boken slaviskt genom kursen. Så den här kursboken måste du inte ha. Vi kommer att tillverka så pass mycket bra videomaterial så du kommer att kunna följa videoföreläsningarna för att hänga med i kursen skulle jag absolut tro. Vill du ha en bok så har jag hittat en däremot och den boken tycker jag är bra och den kan man gärna köra med om man önskar det också. Som ett komplement till resterande material i alla fall fungerar det. Kursen består av 8 moduler. I runda slängar är det på måndagar som den här nya modulen blir tillgänglig. Vi har ett schema i kursen och enligt schemat så är det då varje måndag ungefär som nya moduler kommer att bli tillgängliga. Så en gång i veckan på måndagar så blir en ny modul tillgänglig som ni kan lära er saker i. Det som kursen kommer att handla om de här modulerna som då publiceras varje måndag. Det är först och främst så kommer vi använda Unity för att göra våra spel. Och första föreläsningen eller första modulen blir då en rundtur runt i Unity. Man får lära sig vad alla knappar och pinaler är någonstans och ungefär lite grann vad man kan göra med Unity. Sedan kommer jag göra ett enkelt spel i modul nummer 2. Ett tämligen enkelt spel, men jag kommer att göra det så att ni får se hur det går till. Tredje modulen ska vi skapa 3D-objekt i. Den modulen kommer Leo att ta hand om. Han är duktig på 3D-program och han kommer att lära oss hur man installerar 3D-programmet och hur man gör 3D-modeller och lite vad man ska tänka på sådär när man gör det. Nummer 4, då kommer jag att hantera mycket vad det gäller miljöer. Jag kommer att skapa terränger av olika slag, måla gräs och träd och sådana grejer. Jag kommer att importera assets som det heter, det vill säga färdigskapade saker. Och vi kommer att kunna titta på hur man importerar saker och ting i Unity och hur man kan använda sig av de sakerna sen. Sedan är det fokus på att göra 2D-saker i Unity. Jag kommer att göra ett litet Gerner Sisters liknande spel där. Och sedan så hoppar vi in i 3D och gör i den modulen lite 3D-saker i Unity. Modul nummer 7 handlar om specialeffekter. Hur får man partikeleffekter? Vi kommer att gå igenom partikelsystemet i Unity. Hur gör man för att skapa till exempel en eldsflamma från en fackla som brinner och så vidare? Kommer vi att kika på där. Avrundningsvis i den 8:e och sista modulen så kommer Leo att hjälpa er att kika på hur man kan animera saker. Och animationen kan man göra i ett 3D-program och ta in hela modellen med animation och så vidare in i Unity. Det här är de 8 modulerna som jag har i kursen. Sen har jag spelat in massvis med extra material också. Så är det som DVD-bonus ungefär. Jag har gjort massa extra filmer om små saker. Det kan exempelvis röra sig om hur man gör vägar, hur man...
Jag har ju massvis med extra filmer om dittan och dattan, så här, hur man byter scener och så vidare. Så extra materialfilmerna kan man absolut kika på också. De är mer att bra ha saker för när det är någon specifik sak som man undrar om, tänker jag. Om det är de av er som inte har programmerat och känner att ni vill ha en liten djupare grund att stå på vad det gäller programmering, så har jag gjort en minikurs om att programmera, och då är det programspråket C# som man använder för att programmera. Så jag har gjort en liten minikurs som heter programmering i C#, tror jag kallar det där. Den ligger med på Canva-sidan också, så den kan ni kika på om det är så att ni vill repetera eller lära er lite grann om hur programmering hänger ihop. För programmering blir det. Det går inte att undvika det. Jag försöker att tona ner den biten så mycket det bara går. Jag försöker att inte sätta den på en tapet, liksom, att vi faktiskt programmerar. Men det blir lite programmering. Till exempel om du kör en racerbil och krockar med en vägg, vad ska då hända? Väggen kanske ska gå sönder, eller du kanske ska gå sönder. Någonting måste hända, och det använder vi i mångt och mycket programmering för att kunna hantera kollisioner, helt enkelt. Om du ska springa runt i en skog och plocka upp saker och ting, när du kommer fram till saken du ska plocka upp, så måste vi programmera och säga att saken ska försvinna och din poäng ska öka med ett, exempelvis. Så lite programmering blir det, men så lite som möjligt. Jag försöker att dölja bort faktumet att vi faktiskt skriver lite kod så mycket som möjligt. All kod som vi skriver kommer vi att gå igenom tydligt också, så det kommer inte att komma som en käftsmäll det här med att vi ska koda massa saker, för det ska vi inte göra. Det är inte det kursen handlar om. Det är ingen kodkurs, det är en 3D-kurs, så att säga. Men det blir oundvikligt, så att säga, att hantera vissa händelser med hjälp av programkod, men det kommer vi ha gått igenom ordentligt när vi kommer fram till det där. Så där. Eventuellt så är det kanske någon som vill göra lite inlämningsuppgifter. Det kan vara en bra poäng att göra det om man vill ha, säg, betyg eller sådär på kursen. 3 stycken inlämningsuppgifter är det, och de är såna här. Första inlämningsuppgiften heter Roll a Ball. Det är en ganska enkel inlämningsuppgift. Jag går igenom på föreläsning, jag tror det är nummer 2, precis som man gör. Om ni inte gillar min liksom sätt att göra det på, så finns det Unity-folk som, de som jobbar på Unity, att ta fram material. De gör precis det här spelet också. Allt är länkat under den uppgiften. Så det är den första uppgiften. Rollerball. Andra uppgiften är en kopia av spelet Bouncing Ball, eller Copter, eller Flappy Birds, eller vad man vill kalla det. Det går ut på att du ska som Stålmannen, eller en helikopter, eller en fågel, flyga fram genom en bana och komma igenom torn som kommer uppifrån och nerifrån. Och när du har kommit igenom torn så får du en poäng, och sen ska man hålla på så länge man bara kan, liksom. Det är det andra spelet som vi ska göra. Tredje spelet blir grand finale på kursen. Det är ett bilspel vi ska göra där. Car Race kallar jag det. Det ni ska göra är att göra en 3D-värld. Ni ska importera prylar från Asset Store, mer om det vad det lider, såklart. Och ni ska bygga en väg och importera bil och såna här grejer. Och det som det går ut på är att göra ett så bra bilspel som möjligt. Och det är det som är den tredje och sista inlämningsuppgiften i kursen. 3 uppgifter är det. Rollerball, Bouncing Ball och Car Race. Det är de 3 inlämningsuppgifterna som vi har. Betyg på kursen funkar på det sättet att man måste ha godkänt på alla 3 inlämningsuppgifter, såklart, för att klara kursen. Då får man ett G om man har fått G på alla de här 3 inlämningsuppgifterna. VG kan man få om man har fått VG på 2 av 3 inlämningsuppgifter.
Så det är tre inledningsuppgifter. Om två av dem är VG så är ett VG på kursen fixat. Okej? Så, hur får man då VG? Ja, på varje inlämningsuppgift, på varje spel som ni ska göra, så står det, vad ska man säga, först några grundkrav. Och sen efter grundkraven så kommer det exempel på utökningar. De här exempel på utökningarna ser de bara som, vad ska man säga, ser de inte som så att om jag har checkat av alla G-grejer så får jag ett G, och om jag har checkat av alla VG-grejer också så får jag ett VG. Det är inte riktigt på det sättet. Det ska vara ett, vad ska man säga, det ska vara ett bättre spel. Man märker om det är ett bättre spel på hur mycket energi man har lagt på spelet. Ni kommer vad det lider att få en känsla för det där, men att göra de här extra sakerna kan vara en bra början på ett VG. Man måste inte göra alla extra saker för ett VG, men jag tror ni fattar grejen där. Om man har gjort grundkraven så att spelet fungerar, så har man klarat uppgiften, och om man tagit de här grundkraven jag hade och gjort ett bra spel av det, då kan man nog kassera in ett VG. Det lider, eller det kommer när det lider. Ni förstår vad jag menar. Så, på det sättet så kommer kursen att se ut. Men vi kommer att använda en del programvaror för att kunna genomföra kursen också. Och programvarorna som vi kommer att använda av är antingen gratis eller fria. Jag är jättenoga med att det ska vara gratis eller fria programvaror som jag använder oss av. Så, Unity är programmet som vi använder oss av framför allt för att kunna ta oss igenom kursen. Unity är en gratis spelmotor och ett mycket bra program, jag får säga det själv, som vi kommer att använda oss av. En väldigt stor del av alla spel som tillverkas är gjorda i Unity. Det är definitivt marknadsledande på spelmotormarknaden. Så Unity kommer vi använda oss av för att göra själva spelet. Det kommer ju att behövas en del 3D-grafik också för att ha något att spela med, så att säga. 3D-grafiken i den här kursen har vi, de åren jag har kört kursen hittills, har vi använt det fria programvaran Blender för att göra 3D-grafik. Man kan göra 3D-grafiken i Blender om man vill. Eller, vilket också har varit okej tidigare om åren, använda programmet Maya för det där. Nu för tiden så kan man nämligen få en gratis version av Maya som är giltig i 3 år. Så det kommer Leo att gå igenom. Vill ni använda Maya så kör på Maya. Han kommer att gå igenom sina exempel i Maya, så ursäkta. Maya kommer att vara primärprogrammet för att göra 3D-objekt i kursen. Så det kommer att Leo gå igenom hur man gör för att hantera Maya. Vill man göra i Blender så gör det Blender. Så Blender eller Maya, välj själv liksom, helt enkelt. Känner du att du är duktig på Blender så kanske du vill lära dig Maya. Eller känner du att du är duktig på Maya kanske du vill lära dig Blender. Blender är lite det som vi höll på med förut. Och nu för tiden så kör vi Maya rakt av på den här kursen. Maya är ju, som ni kanske känner till, ett mycket kompetent program att göra 3D-saker i. Vi kommer att använda oss av lite grafik också i kursen, och grafiken kommer jag att visa hur man gör i GIMP, GNU Image Manipulation Program, eftersom GIMP är fri programvara. Känner man sig high på Photoshop så kan man använda Photoshop istället, men jag går igenom hur man gör i GIMP i alla fall i de delar som det behövs. Vad det gäller ljudeffekter, klippa och fixa i ordning ljudeffekter, är ju naturligtvis programmet Audacity suveränt att använda. Så, Unity för att göra spelen, Blender eller Maya, framförallt Maya för att göra 3D-saker. Vi kommer använda GIMP eller Photoshop för att göra våra 2D-bilder och Audacity för att skapa ljudeffekter. Så där, nu har jag pratat jättelänge och
Med de orden så hoppas jag i alla fall att ni får en skön tid på kursen. Jo, kan säga ett par ord om handledning också. Jag har svalt någonting tror jag. Jag vet inte vad det är, men jag har svalt någonting. Handledning. Framförallt i kursen så kör vi handledning via forumet som finns på Canvas hemsidan. Det är det primära stället att fråga och få svar. Och där funkar det inte på det sättet att en lärare ställer en fråga, eller förlåt, att en student ställer en fråga och läraren svarar. Alla har lika stor chans att svara på frågor. Så om någon av er ställer en fråga så hoppas vi på att någon annan av er svarar på den här frågan, om ni kan svaret i alla fall. Så där hjälper vi helt enkelt varandra. Det är jätteviktigt att hjälpa varandra och det är jätteviktigt att fråga också, så gör det. Vi har handledningstid också. Då kör vi möten i Zoom. Det kommer att komma en liten film om hur man bokar handledning om det är någon som är osäker på det. Så en dagstid och en kvällstid har vi på varje vecka. Och då bokar ni upp er för en tidsslott hur man får tag i en handledningstid. Det där kommer att ge sig också. Vi har ett schema som vi följer också så ni kan se när de här handledningstiderna är. Så, det var nog det hela om det också. Jag tror jag har fått med det mesta. I alla fall, hoppas att ni får en skön tid på kursen och hoppas att ni lär er jättemycket. Och jag ser jättemycket fram emot att provköra era inlämningsuppgifter. Sätt ribban högt. Gör inlämningarna, gör spelen på ett sånt bra sätt att ni själva hade velat köpa spelen. Det är en bra regel att gå efter. Gör spelen så pass bra att du vill visa spelet för någon annan. Låta någon annan testa det. Det är för övrigt ett mycket bra sätt att få input ifrån andra. Så om man gör spelet själv och bara testar det själv, då blir man lite självblind. Låt andra spela det, låt andra testa det. Låt dem komma med input, fixa till det de säger och så kommer det här att bli jättebra och ni kommer att lära er jättemycket. Okej, jag ska inte prata längre. Jag tackar för uppmärksamheten och så ses vi under kursens gång. Hej på er!